Ja, hej då. Hej. Inga bekymmer. Du sköter det nu, va? Jag tar ner. Tänka på att de är gamla, va? Vet att de har bott här hela sitt liv, så att de vet inte så mycket. Så du tänker på det. Vi säger så. Hej då. Hej. Hej med er. Hej. Hej då. Ha det så bra. Hej. Hej. Det börjar bli kallt. Och du har ju ingenting på dig heller. Kom så går vi in. Ja, du. Här har man växt upp. Nej. Här känner jag varenda sten. Här var vägen till skolan här. Här gick man varenda dag i ur och skur. Boregn och snöstormar. Det är konstigt. Jag har väl inte svikit honom nu? Vadå svikit? Men jag ger dem att lämna honom här. Vadå? Han, det var ju... Jag kunde inte göra någonting annat. Det var ju det bästa vi kunde hitta på. Han, det... Vi var ju överens om det. Klart vi var överens. Det var det enda vi kunde göra. Bara det att det känns så konstigt. Det går väl över. Ja. Det är inte så mycket som har hänt här inte. Jag sitter och tänker på en sak. Tänk om man var tvungen att flytta tillbaka hit ut, va? Börja om från början igen. Bevare mig. Tar du en till? Tar de slut så ska jag vaka mer. Nu ska du se. Kylig. Norrlands fjälltrakter. Frisk vind mellan nord och nordväst. Ja, för sent. Också ett spektakel. Ja, skrattar du? Men är man bonde så måste man veta hur lantvädret blir. Jag tänkte ta en kull kornet imorgon. For little girls. En sån jätteskön dag sjunger Gitte Henning. Hur ska det här gå nu då? Ja. Tänk om man har sån där smörja med sig hit. Nej, det har de med sig till. Men jag vet, det finns såna där små tabletter som ser ut som knappmålshuvud. Det har jag läst om. Ja, de blir alldeles konstiga i huvudet av det. Ja, men det är inte det han håller på med. Han har ju bara rökt sånt där hasch. Men det är så underligt. Inte ser han ut som någon narkoman, inte. Det blir ju riktigt storköp det här då. Ja, bäst att passa på medan vi har bilen. Björn åker ju tillbaka imorgon, vet du. Så du stannar då? Ja. Mm. Vad gör han då? Förlåt? Ja, jag menar, vad har han för arbete? Jag är lärare. Ja, det kunde jag tänka mig, eftersom han har tid att gå här hela sommaren. Ja, ja, vi har lång semester. Ja, det ska man, kan man behöva, missan. Sådana som ungarna är nu för tiden. Och då får lilla frun vara ensam hemma då.
Under veckorna, ja. Ja, det är nog snarare jag som blir ensam. Hon har ju barnen. Ja, barn. Ja. Var ska de gå i skolan då? Ja, de är inte i skolåldern än. Så inte det. Tänk va, om det fanns lite fler barn här nu. Tänk vad det skulle vara roligt. Då kunde vi öppna vår skola igen. Det vore väl trevligt va? Så kunde gamle Berglund få lite att göra igen. Han flyger ju omkring här som ett tartskin. Stackaren då. Han är väl för gammal förstås. Men då kunde ju han där undervisa barnen. Ja, jag är adjunkt. Jag undervisar på gymnasium. Ja, det är så jag har. Ja, det är väl lite finare, det förstår jag va. Men kan han undervisa gymnasium så kan han väl undervisa en vanlig folkskola. Mm? Men det har väl kanske lite med pengar att göra också. Vi har inte tillräckligt med ungar här i byn så det blir nog inte aktuellt med någon skola. Nej, vem ser felet då? Va? Att det finns för lite ungar här? Vi har gjort vårt bästa. Men att naturen, eller vad det nu är, inte har varit givmild mot oss, det tycker jag inte att vi ska lastas för. Men herre Ivar, inte menar jag något illa med det inte. Men jag menar bara det att alla barnfamiljer, de flyttar ju härifrån. Nu ska jag hjälpa er ut med barnen. Ja, tack så bra. Han blir väldigt ledsen på mig, va? Vad ska det vara? Mun bara går och går på henne. Och elakheterna de kommer så naturligt så de nästan inte märks. Tack så mycket för hjälpen. Tack själv. Hej. Hej, hej. Känns lite konstigt. Vadå? Och lämna er här mitt ute i obygden. Vi har allt vi behöver. Om ni blir mörkrädda då? Då tänder vi ljuset. Nej, nej, nej. Jag ska ta hand om henne. Och dig. Ja, hon ska inte behöva känna sig ensam. Ja, inte på nätterna i alla fall. Ja, det är bussigt, hör du. Vad fan är det där? Jag har ingen aning. Kjell! Du, Kjell! Vem är det där? Han bor hos Lövgräns. Va? Han bor hos Lövgräns. Vad heter han nu? Gunnars pojk. Jaha. Ja, hur känns det att vara arbetsgivare då? Fy fan på ren svenska. Ja, det är ATP och försäkringar. Ja, sen ska han ju ha lön också. Mm. Jobbar han bra då? Ja. Han vill inte gå hem på kvällarna. Han får fösa iväg honom. Att jag tror att han har ihop det med den där Volvon. Vad är världen är? Vad säger du? Jag tyckte det var Lars-Erik. Snälla pappa. Hon får du nog sitta på de där glasögonen, va? Jag tänkte väl på honom så kommer en sån där långhårig där ute på vägen. Lars-Erik på en cykel, det skulle jag vilja se. Gör ifrån denna gång då. Jag tror runt stan hela dagen med dig. Hör du inte vad jag säger? Skit för helvete.
Hej mamma. Jag vill bara skriva och tala om att jag har det bra här i Stockholm. Har fått ett bra rum hos tant Gertrud och blir bjuden på god mat 3 gånger om dagen. Så det går ingen nöd på mig. Jag har redan hunnit med att se slottet och Skansen och en massa annat sevärt. Något jobb har jag ännu inte sökt. Jag ska bekanta mig med stan först. Hoppas att ni mår bra och att det går bra med skörden. Skriv snart. Hälsningar till er alla. Hej Karin. Jag sitter i ett mörkt rum med fönster åt gården och skriver det här. För det mesta så sitter jag i det här rummet och längtar hem, så jag vet inte vad jag ska ta mig till. Vad skulle jag i Stockholm att göra? Nej, jag vet att jag har mig själv att skylla. Som man bäddar får man ligga. Ingen bar mig att åka hit och nu. Nu kan jag inte vända tillbaka hem, för då kommer alla att skratta och säga, vad var det vi sa? Tant Gertrud är snäll, men det går dåligt att prata med henne. Hon har svårt att höra vad jag säger. Ibland drömmer jag att jag går på vägen förbi gamla bönhuset. Svänger in i allén hemma. Sen går det inte att komma längre. Det blir liksom svart. Stockholm är en underlig stad. Det finns hur många människor som helst där, men ändå är det liksom att vara ensam in i en stor skog. Det är roligt att han har det bra i Stockholm. Jag var inte så helt med det. Det är ett problem. Det är väl alltid i början. Ja. Nej, vi får väl sätta igång vi.
Du tar lagom mycket så här. Och så drar du ut det här till, till ett band och så lägger du runt om det så här. Och sen så drar du till ordentligt. Och sen så vrider du om. Och så stoppar du under det så här med tummen. Så drar du till. Och så vrider du om. Så stoppar du under bandet. Så där ja. Det var ju bra. Du har lätt för dig. Ja. Hur då? Du har lätt för att lära. Mm. Ja, det märks med en gång. Ja, men jag undrar om du kommer att få ha så stor användning av de där kunskaperna sen. Skitgrymt jobb ju. Fick ni alltid gå så här för? Nej, bara när det var liggsed. Eller om det var så blött så vi inte kom ut med slottermaskin. Jag börjar få fullt, ja. Alltså, ja, det är väl hälften skog. Skog? Ja, det blir ju så mycket skräp med såna där. Det är ju dubbelt arbete. Det värsta är kvar när man kommer hem. Sitta och rensa. Ja, det är ju klart. Men man kommer ju hem någon gång i alla fall. Nästan färdiga. Full? Mm. Var är morsan då? Hon plockar för hand så hon är inte färdig ännu. Hade du inte kunnat hjälpa henne då? Jag kan inte plocka för hand. Det är bara så. Jag ska rensa dem här. Jag satte igång med maten. Så bra då. Jag har lingorna i den där. Du kan väl hälla dina där också. För dig att plocka bär. Varför skulle du inte vara det? Nej, jag menar att gå bättre. Tror du att vi är sömntåliga? Tänk om vi skulle sluta arbeta i tredje månaden. Det skulle bli det. Har du glömt hur det var när jag gick med Lennart? Jag var med och satte potatis dagen innan jag åkte in till BB. Ja, du var väl för liten för att minnas, men du kan väl intyga hur det var? Ja. Men inte skedde det med mitt samtycke, det vill jag bara säga. Jag pjoskar så mycket nu för tiden. Det bästa är att arbeta så länge som möjligt och komma upp så fort som möjligt efteråt. Man kan väl gå för långt åt det hållet också? Ju mer man går och känner efter, ju värre blir det.
Barnet kommer alltid ut. Det är inget att bekymra sig om. Jag vill bara säga det att jag tänker inte spela någon hjälte. På tal om Lennart, jag undrar varför han aldrig skriver. Nej, det ska du inte behöva göra heller. Han ringde förra veckan. Han lovade att skriva ett brev i veckan. Något hjältedåd var det inte fråga om. Men jag försökte vara med och hjälpa till så länge som möjligt. Han har väl en massa saker att stå i. Världens bästa svärmor. Det är säkert, jag tänkte det. Vilken tur jag har, tänkte jag. Jag har läst så mycket om svärmödrar, men hon var ju inte alls sån. Hon var ju bussig som en mamma. Min egen mamma dog när jag var 12 år, så det här, det var ju som att få en ny mamma, tänkte jag. Så gifter vi oss och så blir hon så här. Vadå så här? Märker inte du det? Hon naggar ju på mig hela tiden. Jag kan ingenting och jag gör allting fel och hon kan allting så mycket, mycket bättre än jag. Ja, jag är bara en dum och efterbliven piga. Nej, nej. Jag trodde hon tyckte om mig. Men det gör hon ju också. Ett konstigt sätt hon har att visa dig på i så fall. Ja, men du, om man ser det här psykologiskt nu. Du är hushållare för din pappa. Du gjorde allting ensam. Det är ju likadant med morsan. Hon är van att göra allting ensam. Allting ska gå efter hennes modell. Ni får väl kompromissa. Jag får göra det, menar du? Så ska det här fortsätta år efter år? Och hur länge dröjer det innan vi får någonting eget? Eget? Men vi har ju satsat allt på det här. Vi har skuldsatt oss för över 100 000. Menar du att vi ska ge upp allt det här bara för att morsan och du bråkar om bagatell? Nej. Men vi kunde ha ett eget hushåll så vi fick vara för oss själva. Inte var jag sån när jag var med barn. Inte när jag gick med Bernt och inte med de andra heller. Var jag det? Nej. Det är inget fel på lillemor heller, det tycker jag inte. Det är väl sån man ska vara. Jag förstår ingenting. Nej, jag får sätta igång. Så snäll alltså. Slog du dig? Nej, jag satt arslet i kokskiten bara. Och satt du dig mjukt då? Du går det för dig? Ja, rätt marigt. Kom så ska jag hjälpa dig. De kan sitta djupt om där så. Ja, fastnar de inte på dig? Nej. Kom fram här så ser jag det. Fröken skinn i händerna på ägg. Det går snart bort. Om man fortsätter som idag. Du har varit duktig, Göran. Ja. Det må jag säga. Ja, jag tycker det är skitkul ju. Ett halv kilo smör. Ja. Det kommer du ihåg, va? Mm. Här har du 10 kronor. Så stoppa dig i fickan nu. Håll Jan i handen. Ja. Och så kom hem direkt. Ja. Så ska trycka upp hissen. Så tryck på B-knappen och så håller du Jan i handen och kom hem direkt. Ja? Tryck då. Tryck. Den B där. Så ja.
Är mamma här? Nej, ska hon vara det då? Hon bor ju här. Nej, det är nog fel här bor jag. Då måste ni ha gått fel. Ja. Hej då. Hej. Jag vet inte vad det var. Mamma! Tyst med dig. Ska vi inte ringa på då? Det är inte vårt namn, dumskalle. Där är de. Kristina! Jan! De hör mig inte. Kristina! Jan! Jan och Kristina! Kan jag få för 10 spänn? Ja, ni kan ta själva, va? Okej. Du vet inte var Göran Lövgren bor någonstans, va? Göran? Ja, han kom för några dagar sedan. Hans farsa är ifrån. Ja, kör förbi kyrkan. Det är gården längst bort på höger hand. Höger hand, ja. Tack ska du ha. Fint här. Lugnt och skönt. Ja, visst. Han har kommit rätt, Göran. Perfect taste på avvändning. Lite med kalkakon. Jag tog mig med hellre rippet. Stopp! Va? Fan, säger du ingenting? Jag sa ju. Schysst verkstad det här, eller? Ja. Komplett. Tål spänn, va? Längst bort på höger hand, tror du, va? Vad det där var för något? Två typiska knarkare. Är det inte Göran som sitter där? Jag kan inte snappa sig lite. Är du bor något där?
Hallå, vart kör du? Nej, kom. Alltså, säger du det? Lugan. Kamrater till Göran där, förstår jag. Ja, vi är ute och åker lite. Jaså? Jo, vi hörde utav Ingela att du var här, så tänkte vi skulle titta upp och se hur du hade det här på Grisha. Ja, du. Det var inte dåligt. Vi hittade hit upp till obygden, inte? Nej, det var en baggis. Vi åkte efter karta. Jaså? Körde ni efter karta? Jaha, då hittar ni väl tillbaka också? Vi får fortsätta nu. Du är så tvärsäker egentligen. Jag känner igen typerna. Alltså, umgås du med fan? De liknande som hänger vid centralkaféet vid busstation. Det är samma stil. Ska du ha mer mjölk? Jag kan se en bild då. Ska du ha mer mjölk? Nej. Han är här på avvändning, sa de. Du vet vad det betyder. Han är knarkare. Han är knarkare hela bunten. Vad ska du göra till då? Va? Ska du ta fram geväret? Skjuta då? Jag säger ju bara, för fan. Jag vet vad det är. Ja, älskling. Jag tror dig. Vi får väl ge dem på lite mat i alla fall när de har rest så lång väg. Jag ser helst att de ger sig iväg på en gång. Nej, men så farliga är de väl inte? De ska lämna Göran i fred. Men de är väl ändå människor? 600 spänn. Det är billigt för en sån här kärra. Han går perfekt. Ja, hans nybesiktigad också. Vi kan åka den till hela Sverige. Sverige? Hela Skandinavien. Ja, och det är pengar då. Oj, en hel lax. Ja, jag jobbar ganska hårt den sista tiden. Sparat vända cent. Det har du inte, jag. Nej, du när den jävla slufok. Ät nu riktigt ordentligt, pojkar. Mm. Gör det. Mm. Smakar det bra? Mm. Det bästa käket jag smakar på länge. Men vad säger du, Bambi? Ja. Ut i ladan en natt. Inte ska ni behöva ligga ute, inte. Du ska väl låna någonting åt er här inne? Nej, det behövs inte. Jag har sovsäckar med oss, så vi ska ligga ute i fortsättningen så att lika bra vi börjar träna. Ja, jag vet inte jag. Det är väldigt brandfarligt. Men tänk inte för att den har en eld eller? Ja, vi är inte helt flängda i kontoret. Men det är alldeles för kallt. Det är inte sommar nu längre. Ja, men jag har såna här enorma sovsäckar. Det är såna här dyn och prylar. Dyn? Nej, jag menar dun. Nej, det är dun. Jaha, jaha, jaha. Då åker ni imorgon då? Yes. Var ska ni hem? Ska jag norröver. Titta lite grann. Har ni något med? Brass. Nej. Hörde du? Det är för jävligt. Så du ska på det igen? Nej, jag bara fråga. Bara fråga, va? Bambi höll på att snöja in totalt. Så jag var tvungen att ta med honom hit. Vadå? Nej, han började med moppen. Det var en morfinbas. Fick tag i lite. Ja. Kunde tänkt på ett helt kompani med det. Jag sa till honom det att vill han gå till helvete var hans sak, men då vill inte jag hänga med. Och vill han vara kompis med mig så
Jag kan lägga av, eller? Du, finns det några brudar här? Några gifter den här potatisen? Gifter? Nej. Ja, det är ju skys. Bara konstgödsel. Konstgödsel, det är ju bara en himla skit. Ja, men... Alla sådana här kemiska grejer, de är... Ska jag säga, onaturliga, va? Det är givet. Nej, nu får vi sätta igång så vi är färdiga idag. Lärde vi till skolan gå. Ja. Pappa går ju också i skolan. Ja. Det var ingen skola. Jo. Vadå? Det är magistern stängs så bara den ska jag säga. Jag får stryk varenda dag. Det går. Det får du också sen. Så där ska jag få här. Ja, du får pissa. Ja, någon kan väl gå ner. Du kan väl få er. Det är så liten där listan. Ja, men vi åker. Vi kan inte rum här. Ja, då ska jag sticka min väg. Oj, förlåt. Ja. Upp makan nu då. Ja. Hej med. Hej då. Ja, ha det så bra. Ja, du vet var du ska. Ja, det är klart. Jag vill att du ska följa med mig, mamma. Eva följer med dig och bråkar inte nu. Du vet att jag är mindre. Hej då. Du, Jan. Fröken är jättesnäll. Du behöver inte vara rädd. Du kommer i alla fall inte få några frågor. Så kommer jag hämta det. Kommer du möta dig varenda dag ända tills du vågar gå ensam. Ska jag det? God dag. Välkomna. Måste gå till arbetsförmedlingen nu också någon gång. Kan inte gå så här längre. Kanske går lättare nu när skolan har börjat. Ja, hoppas det. Förhindra att smälta rinner igenom. Då har man möjlighet att använda denna pasta som ett stöd för att smälta. Så lägger man upp insidan. Trycker fast det så. Det är bra att pastan ordentligt då. Jag kan följa där då. Ja, jag fick aldrig med elektroner på sådana här som är som en ljusbåg i ögat, va? Aldrig fick jag med elektroner på. Nej. Lite långsamt. Jag får ner i kärlen. Ja, då tycker jag att det är bra. Lägger du fram där byttarna och så tar du väck slaggen och bastar in. Ja, precis i den kärlen. Därför tömmer vi här och
tillbaka och börja svetsa igen så. Den ska ligga alldeles nedanför, så ska den ligga till tredje då. Ovanför så blir liksom, det blir runt här till sist. Så vi får upp svetsmonten, ja. Jag känner en kille som har en bondgård nere i Halland. Han är smart, vet du. Han låter en maskinstation sköta rubbet, va? Vet de plöjer, harvar, gödslar och sår och tar hand om skörden. Själv behöver han bara köpa in utsädet och berätta när de ska så. Själv gör han mest affärer. Han är inte så mycket som tar i jordbruket en gång. Ja. Han kan väl in så där en 20-30 tusen netto utan att ta i det. Och sen då, 2 månaders semester. En på sommaren och en kring jul. Ni är allra luriga ni vänner. Va? Fy fan. Du, hur mycket plockar du in när du sålde gården? Ganska skapligt med stålar, va? Var tänker du investera dem då? Inga problem. Skulder, möbler, byta bil. Sen är det inte många korvar än kvar. Ska vi inte ta det där med tomten också? Skaffa en gård själv så får du se. Ja, nu har vi mat i flera dagar. Flera veckor. Tack för hjälpen, grabbar. Ja, tack själv. Det har varit jätteroligt här. Bra att bilda, va? Ja, nu. Och du, sköt om den nu, inga jävla. Jag vet inte om ni har. Samma nu. Hörde du? Ja. Hej då. Hej. Båsen är borta nu. Vajnås! Hej med, nu sticker vi. Det var trevliga pojkar. Ja, det var ingen fel på dem. Här redan. Har du stått här hela natten? Fan, det är ju lika bra att du bosätter. Vad i helvete? Fan, jävlar! Satan! Går det inte att komma för? Jaha. Nej, jag ska inte röra något. Ja, då säger vi så. Ja, adjö. Jag vet vilka det är som har gjort det. Hur kan du veta det? Jag ska bara prata med en viss figur. Billy, gör inget dumt nu. Låt polisen sköta det här. Polisen? Du, får jag prata med dig, du? Känner du igen mig? Det är jag som har bilverkstan här borta. Säg dig det någonting. Just det, du. Är det du som har tipsat dem? Vadå? Vadå, du vet vad det handlar om. Stå för fan inte och ljug mig rakt upp i ansiktet. Dina jävla knarkarkompisar som har gjort inchack i min verkstad. Du kan vara glad att du släppt med Lövgren, så annars skulle du få en omgång så fan hämta hem det. Jävla pack som du drar hit. Nu vill jag veta vad de heter och vilket bilnummer de har och vart de är på väg. Den sprider sig som en farsot. Vi får inte vara i fri här heller.
Det blir att skaffa ordentliga lås. Han får väl se till att skaffa sig någonting som är värt att stjäla först. De kanske tar rödfärger från huset i Jonas. Nå, fick de fram något? Fick fram? Vad fan, jag vet ju vilka det är som har gjort det. Det är ju bara att sätta upp vägspärr och ta dem. Willy? Vet du om de har varit straffade förut? Ja, de har suttit inne. Narkotikabrott? Ja, så de har gjort sådana där bedrägeri, check. De kunde inte ens skrapa ihop 12 spänn till bensin. Och så gick en av dem in i verkstaden, kolla in allting. Och så sa han någonting om att det var en fin verkstad, att den var komplett eller något sånt. Och så hörde jag ju att de snackade om knark, det hörde jag tydligt. Det är fint folk vi har fått på bygden. Jävla pack om jag hade dem här. Fan, så får jag väl ingen från försäkringsbolaget heller. De hittar väl på att jag har för dåliga lås eller något sånt. Kan de inte hålla sig i stan med sitt knark och sina tjuverier? Det går inte att få in 2 gastuber i en lille citra. Det är omöjligt. Kom nu, Willy. De har visst lite otur med barnbarnen också. Lövgrens. Också? Ja. Med barnen är det lite si och så med. Men du tar dem ju försvar. Nej. Har du blivit så jävla förtjust i knarkare nu helt plötsligt? Jag bara ber dig att du inte ska prata så mycket. Jag pratar så mycket jag vill. Låt polisen sköta det här. Ja, fakta på vad jag säger. Men sådana där förbannade smågangster förstör allt man försöker bygga upp. Nej, du kan väl lugna ner dig nu lite. Jag är så... Det är lika bra att ge mig av härifrån nu. Nej, det ska du inte göra. Nej. För då kan folk tro att du är medskyldig. Du stannar här. Du kan väl inte rå för vad de där pojkarna har ställt till. Du har inte själv varit med. Och det är ju huvudsaken. Ja. Ja, Stig. Ja. Ja, just det. Allting, tuberna också. Ja visst, jag ska hämta dem. Så Dan har fått fast dem nu då. Stör jag? Nej, det är inte så farligt. Ja, det är så att... jag kommer hit för att be om ursäkt. Ja, för att be dig om ursäkt för att... det var inte dina kompisar som gjorde det där inbrottet i min verkstad. Det var några andra, så att... jag ber om ursäkt för att... Fan, ingen att skratta åt. Jag bara undrar om du inte ska komma på läkaren nu. Alltså, du fattar inte det här, va? Jag kan bli stämd för falsk tillvitelse. Jag vet. Jag vet du varnar mig. Det hjälper ju inte nu, det är redan... Ovän med Lövgrens för all framtid. Och alla de andra.
kan inte visa mig ute.